Jaha, ja. Vi ska fortsätta idag med mera rejer. Vi började ju på det förra gången, när rej är en lång rad av likadana variabler med samma namn, fast olika indexnummer eller positionsnummer. Och sen ska vi komma in på textsträngar, för att textsträngar, till exempel namnet Kalle eller vad det kan vara, lagras i C som, ja, det är rejer om typ en tjock. Men vi ska börja med att fortsätta med rejerna. Det första vi ska göra, det är ett litet program som läser in tal, lagrar in array och sen skriver ut summan. Så att om man har ett körexempel här, så kan det se ut någonting i den här stilen. Programmet säger skriv tal. Och sen skriver jag som användare in 3,2, 7,005, 122, eller vad det är. Och så avslutar jag med ett negativt tal, minus 13 eller vad som helst. Och när jag har gjort det så ska programmet skriva ut summan av dessa tal, det vill säga 132,205 om jag räknar. Alltså inte det negativa talet, det är bara en avslutningsmarkör. Och för då att öva arrayer så ska talen lagras i en array. Så i programmet så ska det finnas en array med, ja, ett antal platser. Men vi lägger ju in de här talen vi har läst, 7,005, 122. Och så... när det negativa talet kommer så går vi igenom och summerar ihop. Det ska vi göra. Include str.2. Int main void. Vad är det vi behöver? Ja, till att börja med behöver vi själva array. Och det ser ut att finnas med decimaler, så att vi ska ha flyttal. Och eftersom den vanliga flyttalstypen då egentligen är double, så är det den vi använder. Och vi kan kalla arrayen för talen, för det är ju det den ska innehålla. Den ska innehålla talen. Och sen måste man ange en storlek. Och om vi nu förutsätter att man inte orkar skriva för många tal, så kan vi säga 10 som storlek. Men det där är en fast storlek, så försöker man mata in och lagra mer än 10 tal i arrayerna, då går ju inte det. Vi behöver en variabel till, för det är nämligen så att om den här nu är 10, så använder vi ju i det här fallet inte alla 10 platserna, utan vi använder bara 3 platser. Så vi behöver en variabel som håller reda på hur mycket, alltså hur många tal vi faktiskt har lagt in. För ni kommer ihåg att, ja, från början ligger det skräp. 701,2 är typiskt skräp. Lika gärna som något annat skräp. Så vi kan inte titta på vad som ligger i rejen, att det ligger någon typ av nullvärden eller något sånt från början. Utan vi måste hålla reda på hur många vi har lagt in. För annars, när vi sen ska summera, så vet vi inte hur många det är vi ska summera. Så vi behöver en variabel för att hålla reda på antal tal. Och om jag nu ställer, försöker göra så här först. Den ska ju hålla reda på hur många doubles jag har. Så då definierar den förstås som double antal tal. Eller? Nej. Vad ska det gå istället? Ja, förstås. För antalet tal, trots att det är doubles vi räknar, så är det ju ett heltal. Det är ungefär som att om man räknar äpplen och har en variabel som heter antal äpplen, så ska datatypen på den också vara heltal och inte äpple. Jag skulle summera tal. Då behöver vi en variabel som håller reda på summan. Den däremot
Och nu kan man läsa in talen direkt till platsen i rejen, men låt oss för enkelhets skull göra en separat variabel som vi läser in i. Och sen kopierar vi till rätt plats i det. Vad ska vi kalla den då? Den skulle vi kunna kalla för talet, eller detta tal. Eller tal kan det vara. Hade talet betytt någonting, längden på ett bord eller vad som helst, så hade man fått kalla något annat. Men den enda, den liksom mest utmärkande egenskapen för det här talet är just att det är ett tal. Så då kallar jag det för tal. Och så behöver jag egentligen en variabel till, och det när vi sen ska loopa igenom och summera som det blir en loopvariabel. Och om det här ska fungera i Visual Studio så får vi definiera den här variabeln redan i början på det här viset. Okej? Okay. Ja. Vi skriver ut den här skrivtaltexten. På det här viset. Och hade jag suttit vid datorn och inte behövt skriva saker för hand på tavlan, så hade jag kanske istället skrivit skriv ett antal reella tal, avsluta med ett negativt tal. Sen ska vi nu läsa tills vi kommer till ett negativt tal. Vi har ju gjort liknande saker förut, till exempel läs tecken tills vi kommer till ett avslutstecken. Man kan ju knöla in alltihopa i själva villkoret i en while loop. Men i det här fallet kanske vi ska dela upp det och först göra en inläsning. Och hur läser man in reella tal? Vad heter funktionen? Scanf, precis. Och så gör vi en loop som säger while talet som vi har läst in inte är negativt, så ska vi göra vad vi ska göra. Och avsluta loopen med att innan vi börjar hoppa tillbaka till början och så läser vi in ett nytt tal. Det vill säga på det här viset. Jag läser in med scanf. Och jag har för mig att vi har berättat och pratat om tidigare. Ska man läsa in doubles så heter det på LF. Och vi läser in till den här variabeln som heter tal. Och så länge som talet inte är negativt. Och hur skriver jag ett villkor här som kollar att talet inte är negativt? Större än eller lika med noll. Ja, större än eller lika med noll. Och sen lämnar vi lite plats för att göra det vi ska göra inne i loopen. Och sen på slutet här så läser vi nästa tal, scanf, procent LF. Man upprepar sig här, men i det här fallet så blir det lite lättare att faktiskt krångla in alltihopa det här i villkoret. Då har vi gjort loopen. Den här kommer att köras tills vi har kommit till det negativa talet. Så för varje positivt tal så körs det här. Och vad är det vi ska göra? Jo, i variabeln tal så har vi nu ett tal vi har läst in, 3,2 till exempel. Och det ska vi kopiera till den aktuella positionen. Och hur vet man aktuell position? Eller hur vet jag vilken nästa position blir i rejen som jag ska lägga in talet i det? Ja. Nu är det så praktiskt att om jag har en variabel som heter antal tal som innehåller hur många tal jag har lagt in i rejen från början 0, då är det så att förutom att ange antalet tal så anger den där dessutom numret på nästa position. Så när jag till exempel har lagt in tre tal som det ser ut här,
Position 3 då, det är ju också nästa position där jag ska lägga in. Jättepraktiskt. Så, jag kan skriva så här. Talan är ju namnet på grejen. Och sen använder jag antal tal som positionsnummer eller index i grejen. Tilldelas talet. Okej. Okay. Vilka två saker har jag glömt för att det här ska fungera? Ja, jag har ju inte gjort summeringen och utskriften och summan. Vad är det för två saker som fattas här? Jag har inte satt antal tal från början. Den måste ju sättas till noll, annars innehåller den skräp. Så låt oss sätta den redan där. Den får ett startvärde. Och sen har jag en sak till som jag behöver göra. Ja, som det är nu så ändrar vi aldrig på antalet tal, utan det fortsätter att vara noll för evigt. Så jag kan öka den med ett så här antal tal. Ja. Sen har du inte definierat tal. Du har definierat tal. Ja just det, jag skrev fel. Det var inte ett avsiktligt fel. Vi suddar ut det där. Så. Men det är ju tal och inte talet. Har jag gjort mera fel? Jag hade inte tänkt att göra mera fel. Nu var det meningen att det skulle vara rätt. Ja, om man vill vara kortfattad så skulle man ju kunna göra plusplusningen direkt här. Men om ni nog kommer ihåg hur plus plus antal tal och antal tal plus plus fungerar, så var skulle jag sätta plus plus där när ni gör uppräkningen där istället? Efteråt. Ja, precis. För att om vi tar det första fallet här nu, allra första talet, antal tal är 0, då ska det ju läggas på position 0. Och sen ska vi räkna. Så att alternativt så kan man skriva plus plus efteråt. För då tar vi den gamla nollan, använder som index och sen räknar vi upp med 1. Så att den eller den kan man ju. Som avslutning så ska vi summera alltihopa. Och då ska vi se om hur bra ni som sitter längst bak ser egentligen. Om jag håller handen här, hur många ser den? Eller hur många ser den inte ska jag ta? Okej, nu flyttar jag ner handen här. Ser alla om jag skriver här? Nej. Här. Där, okej. Vi fortsätter handen. Vi får komma ihåg att exemplet var att vi skulle summera ihop här. Fortsätta där borta. Det vi ska göra är att summera. Det vi behöver göra är bara att gå igenom de antal tal som finns i regeln. For i är lika med 0 så länge som i är mindre än jag var då för något. Antal tal. Det är viktigt att vi använder det och inte 10. För 10 är ju hur mycket plats det finns i det. Det är inte hur många tal vi faktiskt har lagt in. Så. Och vad vi ska göra i varje varv är att lägga till aktuell position till summan. Och då använder jag det här lilla praktiska skrivsättet plus lika med. Att man ska lägga till någonting till variabeln summan. Och vad är det jag ska lägga till? Jo, det är ju talet som finns på aktuell position, position nummer i arrayen-talen. Och det skriver man ju bara som talen klammer i slutklammer. Så.
Och vi skulle också skriva ut resultatet. Summa procent F. Och det var ju en sak man fick komma ihåg där, att när man skriver ut flyttal, när man skriver ut doubles, då ska man bara skriva procent F, men när man läser in då ska man skriva procent NF. Och det vi skriver ut är ju innehållet i variabeln summan. Och jag skriver return 0 och så är det slut på mail. Och så är det förstås fel. Vad är det som är fel? Vad pekar du på summan? Nej, inte vid utskriften. Det är vid inläsning med skannet man ska peka. Jag ska skriva printet in i loopen. Nej, det är inte in i loopen. Loopen, while loopen tar slut där. Så att, ja, man skulle ju kunna ha en printet som skriver ut skriv nästa tal eller något sånt. Men... Nej, om jag skriver printet där, skriver summan och skriver den in i forloopen. Ja, nej, forloopen tar ju faktiskt slut. Forloopen, i och med att jag inte har satt några klamrar. Då är det en sats, det vill säga den där, som jag får upp. Och vill man göra det lite tydligare för sig så kan man ju alltid sätta ut klamrar på det här viset. Men summan skrivs ut en gång, så det är inte det som är fel. Jag har ju haft nästan samma problem alldeles nyss. Summan ingen staplare? Ah, summan har ingen staplare, så den innehåller skräp från början. Mm. Så vi måste komma ihåg att sätta summan till dem. Man skulle kunna göra likadant som vi gjorde där och ge ett startvärde. Eller så kan man skriva summan lika med roll där då, som en vanlig tilldelning. Ja, vilket av de två sätten är bäst? Någon som har något förslag? Så. Eller så. Om det går lite större program så kan det bättre sätta precis framför, för då vet man att botten är noll. Jag håller väl med om det, att man ska inte behöva leta igenom så mycket av programmet, utan ju mindre bit man kan titta på för att förstå en viss sak, desto bättre. Och här, ja, vi summerar och vi ska sätta summan till noll. Ja, om jag har den här så syns det ju direkt att ja, summan sätts till noll. Bra, det funkar. Jag slipper leta mig igenom programmet till där variabeln finns och där sätts till noll. Och egentligen är det så att om vi har en modernare C-dialekt så skulle man kunna definiera själva variabeln, alltså skapa variabeln här nere, där den faktiskt behövs, och inte långt bort i början av programmet. Nu får ni hälsa till Bill Gates nästa gång ni träffar. Okej? Thomas, antal tal, följer den med från while loopen till for loopen? Eftersom den är ju noll där, man definierar en början till noll och sen så blir den plussad in i while loopen. Mm. Den variabeln är ju en variabel som är lokal i mainfunktionen, utan den finns i hela mainfunktionen. Så att den är åtkomlig överallt. Och dess, när jag sätter värdet på variabeln i mitt block så här, själva variabeln finns kvar när man går ut. Det är inte så att det på något vis har en extra upplaga av den variabeln inne i loopen, utan det är samma variabel hela tiden. Så variabeln antal tal finns det bara en av, och man har tillgång till den där också med de värden som man satt i loopen. Eller det värde som man precis satt i. Okej? Okay. Några andra kommentarer? Då har vi ett litet problem till. Vår array talen. Om
med sina 10 platser. Numrerade 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vad händer nu om jag skriver för mycket? Jag läser in en massa tal. 8,2, 9,1, 7, 3, 5, 6,2, 12, 10 000, 19, 3,1, 14,2, 6,1, 7,9. Ja, vad händer då? Det är inte lätt att veta. För ett problem här nu med, eller problem och problem, men en framträdande egenskap hos språket C, det är att den kollar inte rejgränsen. Programmeraren förväntas veta vad de gör, så om programmeraren vill lägga in ett värde här nu på plats 12 i den här rejen som bara har 10 platser. Ja, programmeraren vet vad programmeraren gör, så då får programmeraren göra det. Och vad är det då som händer? Det beror ju lite på. Om det låg någonting viktigt på den platsen, då kanske programmet kraschar eller ger fel svar. Om det inte låg någonting viktigt på den platsen, ja, då kanske programmet kör klart och ger rätt värde. Det är det man kallar odefinierat beteende i C-standarden. Vad som helst får hända enligt standarden. Datorn kan smälta eller vad som helst. Summan, kommer den bli densamma? Ja, det vet vi. Det kan bli. Säg till exempel att summavariabeln ligger där. Och så håller vi på att summera. Då har vi ju räknat ut en delsumma här. 10 100, vad det kan bli för något. Då, när vi kommer hit till den här, ja, då är det ju inte det gamla värdet som vi faktiskt läste in som ligger där, utan då är det nya värdet. Det är exempel på vad som kan hända. Och sen nästa gång man kör programmet så händer någonting annat kanske. Så det där vill man undvika. Och hur ska vi undvika det? Ja, ett sätt är förstås att låta bli att mata in för många tal. Men vi kan också lägga in i programmet en koll att den inte skriver mer än 10 tal. Och var lägger vi in den kollen? Ja. Ska vi lägga in den här i slutet av loopen där vi precis har lagt dit ett värde? I while-villkoret ska vi lägga in. Ja, i while-villkoret kan man lägga in. Det vill säga, det viktiga är att man gör det innan man faktiskt skriver utanför arrayen. Om jag skriver utanför arrayen, ja, då vet man aldrig vad som händer precis efteråt. Då kanske datorn smälter direkt. Så att innan vi gör, och ett sätt att göra det är att här säga, ja, så länge talet är större eller lika med 0, och dessutom måste det vara så att antal tal är mindre än 10. Då blir det väl lätt. När antal tal faktiskt har blivit 10, då får vi inte lägga in fler. Men om det är 9 tal eller färre, då kan vi lägga in ett till. Alternativt så skulle man kunna lägga kollen där. Om antal tal är större än eller lika med 10, så ska vi skriva ut ett felmeddelande och avsluta programmet. Så skulle man också kunna göra. Jag får skriva ett sådär L här också. Då är det bättre. Men det är inte riktigt bra än. För ni kommer ihåg där med att programmerare jobbar ofta med att göra ändringar i program. Och så gör vi en ändring här. Det visar sig att vi behöver kunna hantera många fler tal. Vi måste kunna hantera 1000 tal. Ja, då går vi in och ändrar i programmet. Vi ändrar arrayen så att det inte står 10 där, utan det står 1000 istället.
Vad är det för problem nu? Bara ja, jag måste komma ihåg att ändra på alla ställen där det står 10. Till exempel där. Eller om jag hade skrivit 1000 där. Och jag måste också se till att inte ändra på de ställen där det står 10 och det inte betyder antal tal i rej. Det skulle ju kunna finnas någonstans i programmet en koll på om temperaturen ute blir kallare än 10 grader så ska vi automatiskt stänga alla fönster. Då får vi inte ändra det till 1000, för då blir det inget av. Så för att slippa den typen av saker så kan man definiera ett makro. Ni kommer ihåg brädgård define. Och så ska vi ha ett namn på makrot. Till exempel max antal tal. De brukar man skriva med stora bokstäver. Definiera max antal tal som 1000 då. Eller vad det nu var, vad skulle du ha? Och sen överallt i programmet där man då skulle ha refererat till rejstorleken så skriver vi inte 1000 utan vi skriver max antal tal. Och samma sak här. Max antal tal. Det ger då två fördelar. Dels att om jag behöver ändra max antal tal, ja, då behöver jag bara ändra på ett ställe. Och sen en fördel till är att programmet kanske blir lite lättare att läsa. Om antal tal, eller när antal tal är mindre än max antal tal. Ja, det kanske är begripligare då än att det står 10. Man brukar tala om magiska konstanter, magiska tal som är utspridda i programmet. Det vill man gärna undvika. Det vill säga att man säger att det står 10. Ja, vad betyder det? Är det någon sorts magi det här med 10? Nej, det är ju antal tal. Så. Kommentarer på detta. Det skiljer att preprocessorn, alltså innan egentligen den riktiga kompilatorn översätter till körbar kod, så byter man helt enkelt rent textmässigt ut att det står maxantal, byts ut mot 1000, det vill säga 1000. Och det går ju inte att ändra innehållet i maxantal sen i programmet genom att tilldela det som är. Så. Något annat? Jo, jag ska säga en sak till. Att nu läste jag ju först till den här extra variabeln tal och sen kopierade jag till rätt plats i rejen. Det hade gått. Det hade gått att göra inläsningen direkt till en plats i rejen. Antal tal på det här viset. Det är bara det att ja, även här måste man komma ihåg att sätta ett och-tecken för det, så att det blir en pekare till rätt plats. Så att istället för att scanf får en pekare till variabeln tal så får scanf pekaren till ja, en viss plats i rej. Så kan man också göra. Och egentligen orsaken till att jag delade upp det i två steg då, att först läsa in till en annan variabel. Det är dels för att det kanske blir lite tydligare, jag vet inte. Och sen för att kunna göra just den här kollen. Att antal tal är mindre än maxantalet. För om jag läser in direkt i aktuell plats i rejen. Och vad händer då när rejen redan är full? Alltså jag kan inte avbryta programmet och säga att nu har du skrivit för många tal före jag har läst in ett tal. För att det sista talet som är negativt, jag måste läsa in det också. Men om jag läser in det
till en plats efter rejen, A, då är ju orsakat odefinierat beteende. Och skriver jag ut ett felmeddelande om att det är full direkt eller har blivit full. Ja, tänk om nästa tal som skulle läsas hade varit negativt. Då har jag egentligen bara matat in det här tillåtna antalet. Så att därför så gjorde jag också en separat variant att läsa till. Okej. Skriva till exempel så här, print, skriv tal, max procent del stycke. Och sen bara ha med max antal tal som ett argument till printf. Så där. Något annat? Om jag frågar så här, hade jag behövt den där rejen egentligen? Jag läste in talen till en rej och sen när alla talen var inläst och låg i rejen så summerade jag. Behövdes rejen? Nej. Jag hade ju kunnat summera allt eftersom jag läste in talen. Så att egentligen var det ju helt onödigt att ha rejen. Och det var ju också ganska dumt för då lägger man ju på en begränsning här på hur många tal jag kan hantera. Så att det var ingen bra lösning egentligen. Om vi nu har två stycken rejer. A och B på det här viset. Och ni kommer ihåg vad det här innebär då att A har tre platser, B har tre platser. Då finns det ett antal saker som inte går att göra. Och det första man kanske skulle vilja göra är att, som vi nämnde igår då, kopiera en rej till en annan. Hade A och B varit vanliga variabler, float eller int eller vad som helst, ja, då hade det här funkat jättebra. Då tar man innehållet B och kopierar till A. Men eftersom det är i nu så funkar det inte. En annan sak som inte funkar det är att ge ett värde direkt till rejen, till exempel sådär. Ungefär som att om jag har en variabel i då som är vanlig heltalsvariabel så kan jag ge den ett värde 17. Men försöker jag ge ett start eller fel, försöker jag tilldela variabeln A på det här viset, ja, det går inte heller. Vad som däremot funkar, det är att ge ett startvärde. Till exempel B då kan få ett startvärde 172. Ja, det funkar. Men inte att mitt i programmet sen ge ett nytt värde till hela rejen på en gång. Går inte. En annan sak som inte går, det är att kolla om A och B är lika. If A är lika med B. Om A och B hade varit helt vanliga heltalsvariabler, alltså inte rejer, ja det hade ju funkat jättebra att göra så här. Men man kan inte då alltså jämföra två hela rejer med varandra. Jag säger att det går inte att göra sådär. Jag ska egentligen säga att ja, det här går att göra. Men det ger inte den betydelse man tror att det ska ge. Det här kollar nämligen om A och B är samma rej. Alltså inte lika utan samma, alltså på samma plats i minnet. Så om jag till exempel skriver
if A är lika med A. Ja, det är ju samma. Så att det här är sant och då kommer saltgrenen att köras. Men det där, i och med att de är olika grejer, så blir det där alltid falskt. Men det är alltså inte en jämförelse av innehållet som det hade varit om det hade varit vanliga variabler. Ytterligare en sak som inte går, det är att anropa en funktion hur som helst. Om jag försöker anropa funktionen för Norrblix med eller en A som argument. Vi har ju pratat om hur funktionsanrop funkar med printf och scanf och sådana här saker. Att man tar en kopia av innehållet, eller rättare sagt man räknar ut vad det här uttrycket blir. Och så tar man det värdet och skickar till funktionen. Det funkar inte så med array, utan det som kommer att hända är att ja, vi skickar en referens till själva arrayen till funktionen. Så att det här betyder någonting, men kanske inte det man tror att det ska betyda. Det handlar om pekare och sånt saker som vi kommer att lära oss mer om sen. Det blir alltså pekare till arrayen. Och inte heller kan man returnera ett värde från en funktion som är array. Så arrayer är lite speciella i C, och det man får göra är att jobba med ett element i taget. Och vi nämnde väl igår att ja, ska jag kopiera innehållet i BTA, ja, då får jag ta ett element i taget. Antingen att jag räknar upp de här tre tilldelningarna efter varandra, eller att jag gör en loop, det funkar ju också. Men kom ihåg att arrayer är lite speciella jämfört med vanliga icke-array-variabler. Okej, frågor på det? Blåser där. Nu ska vi börja titta på textsträngar, och före rasten nu så hinner vi säga lite i alla fall textsträngar i C är lika med arrayer med char och inte arrayer med char hur som helst utan som avslutas med tecknet, och nu skriver jag backslash 0, och det betyder helt enkelt att det är teckenkoden 0. Alltså inte siffran 0, för den lagras ju med någon viss teckenkod som inte alls är 0, utan teckenkoden 0 är tecken. Så att om jag nu vill lagra hej, textsträngen hej så här. Så i C lagras det som inte tre tecken, utan fyra. Först H, sen E, sen J och sen den där avslutande teckenkoden 0. Och det är en sak som man behöver komma ihåg hela tiden när man jobbar med C-strängen. Att alltid ha plats för det där extra nolltecknet. Och om jag då har en strängvariabel S med plats för fyra stycken. Och hur får jag dit hej i den? Ja, ett sätt är förstås att ta ett tecken i taget. Eller om jag vill så skulle jag kunna ta den sista och använda nollan direkt, för att det är ju teckenkoden. Man kan ju om man
jobbar med lilla J så kan man använda teckenkoden för det som jag inte kommer ihåg, men säg att den är 111 eller något sånt. Då kan man skriva 111, men det är inte någonting som man kan rekommendera, för att det är väldigt mycket tydligare att se att det står lilla J där än att det står 111. Så här kan man göra, och efter rasten ska vi se lite enklare sätt att göra det.